Ja, hej på er igen. Då är det dags för en ny video igen. Och då har jag tänkt att jag ska göra någonting som har gjorts många gånger i YouTube. Men som vanligt så säger jag så här, det ska göras på mitt sätt detta. Lite annorlunda kanske mot vad det brukar göras. Falukorv, stroganoff. Jättefin falukorv från Hugos. Och den är 70% ungefär, 68,9% kött. Så det är mycket köttig korv och det vill jag ha när jag ska göra stroganoff. Så att det blir som jag vill ha det, och till det kommer jag ha champinjoner. Yoghurt ska jag köra i. Jag har köttfond, paprika, tomat, lite senap, gurka, saltgurka. Och då gör vi så här att jag skivar den här, inte för små strimlor utan ungefär, ja, lite mer kanske än en centimeter tjock. Detta är till min franske vän som har vuxit upp här nu. Ni ska snart få se honom. Han kommer där nere nu. Han är fortfarande bara 20 kilo, men ni vet, han ska bli 70 kilo. Så där. Jag gör som vi får till middagen här. Det är lika bra det är, men det håller på, va? Så där. Skär lite tjockare bitar så här. Jag tycker det behöver inte vara så finstrimlat det här, utan lite så där lagom. Så ska vi se. Och jag tar till smör i pannan. Då ska jag bryna det här lite grann runt omkring, slänga runt den lite grann. Då ska jag lägga över den sen i den där grytan. Göra hela såsen klar. Stoppa tillbaka. Och det här kan man då servera antingen naturligtvis med kokpotatis, ris, jättegott till, eller pressad potatis. Det är min favorit till stroganoffen. Så där. Och så tar jag med den här lilla gummisleven och kör med här. Någon hade påpekat att det ska man inte ha när man lagar mat. Det är ingen fara med den här. Den är perfekt för att laga mat med. Så, får du steka en liten stund där så det får färg. Krydda i efteråt. Den är kryddad och klar, så jag kryddar i såsen. Champinjonerna som jag ska ha i såsen sen har jag skurit lite tjockare skivor så här. Så man ser när man får att det är riktigt fina champignonskivor, va. Det blir bra det. Och så riktigt god yoghurt, naturell. Eller smetana eller gräddfil, men får den här fina syran. Och jag har gjort hemlagad fin köttsky där så att det ska ta i också. Luktar gott, doftar gott. Mat luktar inte, det doftar. Så, jag ska se. Jag ska smaka lite bit. Den här korven är väldigt god och väldigt köttig. Så där. Då har den korven fått lite färg. Jag gillar när det är lite större bitar så här. Det är lite mer generöst ut. Då kan man ju se på att det är fin falukorv också. Det håller sig raka och fina, de här strimlorna. De skruvar inte ihop sig på olika sätt, utan det ser ju jättefint ut så, va. Så där. Då kör vi ju löken. Och jag har skurit den lite grovt så här. Jag stekar på den så jag får lite färg på den och lite smak på den också. Lök är någonting som man måste behandla med respekt. Det kan man inte bara göra hur som helst. Utan om man får en biffstek med lök. Om man får en biffstek, löken då bara sväng så här. Och så, det är inte gott. Jag vill att den ska karamelliseras och lite frasig och fin. Det är lite sky. Det blir kanon. Ska den få lite gyllenbrun färg den här också. Fin panna det där. Så. Då lägger jag champinjonerna. Jag har skurit dem lite grövre så här som ni ser. Så man ser att det är fina champinjonskivor i. Riktigt. Det här är väl en av de kanske populäraste rätter man kan få.
falukorv stroganoff. Jag brukar göra den på oxfilé faktiskt ibland, men ja, det är, alltså, jag tycker det är väldigt gott när man får den på oxfilé och man bara bryner oxfilén väldigt hastigt, tar upp den och gör såsen, bara vänder ner köttet i så att det fortfarande är rosa inuti när man serverar. Det är så det ska vara. Så, då finns det. Paprikapulver tar jag i lite grann. Vissa säger att det ska man inte ha paprikapulver i. Det får de gärna säga om de vill. Jag tar gärna i det i alla fall. Så där. Så det är bra om den får bryna med lite grann. Sen har jag tomatpurén. Ska också få bryna med. Där, titta så fint. Så. Skulle jag ju tagit lite mer smör i här i för sig, men jag vill inte det, utan jag låter det vara så här. Det blir bra. Tomatpuré. Här kan jag ta alltihopa det här. Det gör ingenting. Här finns både syra och sötma i den. Så det blir väldigt bra med den. Jag får fräsa med också här. Ska man alltid tänka på när man jobbar med tomatpuré att låt det fräsa lite grann. Eller kryddor så får man fram en helt annan smak. Det är viktigt. Kommer det härliga dofter här, fräser med här. Och då är det så här att den här är inte alls farlig. Den är lika bra som en tresked att köra i där. Inga problem. Då tar jag i min köttfond. Så. Det är så bra om man gör i ordning när man lagar mat. Då har jag allting här. Så kallad mise en place. Det är jättefint. Jag har ställt i ordning allting här så att det funkar hur bra som helst. Tomater. Lite tomatpuré eller tomatkoncentrat där. Det blir fint. Så ja, titta. Jag tar alltid lite dijonsenap också. Tycker jag är bra. Då tar vi en skvätt så här. Det här är efter tyck och smak, så att det är lagom. Så. Låter vi det gå. Så kommer grädden. Då får man den här otroligt vackra färgen här. Ska det här puttra ihop här nu. Vitlök tar vi i. Nu får räcka. Så. Ska vi känna hur mycket salt vi ska också. Jag tackar jag. Vad fint är det. Frisk smak av tomaten. Jättegott. Nu ska vi ha mera syra i det här. Så vi yoghurten här. Spara det här, det ska jag ha på toppen sedan. Så det ska vi inte ta i nu. Så ja, nu får det koka. Lite mer salt får vi ha. Lite mer salt får vi ha. Så. Tror jag blir bra. Och så ska jag ta. Kan jag inte vara utan min pepparkvarn här va? Så jag får ha lite peppar i också. Det var lite drag i grejerna. Feg matlagning är för mig. Så där, då ska vi ta och känna här. Nu så. Lägger vi i kurven. Så får den bara lite uppkoka här. Så. Saltgurka. Perfekt till det här. Jag har lite egenhet här också. Tar i lite grann av det här också. Får jag en fin smak av det.
Så där. Då har vi dem. Ska vi ta och lägga upp världens lunchrätt. Här skulle man kunna ge de gamla på äldreboende som klagar att de får så dålig mat. Många gånger med rätta, inte alltid, men många gånger. Så är det helt förfärligt. Det kunde varit lite grann spännande att få en sån här rätt. Det kan ju inte kosta så mycket, det kan ju inte spräcka någon kalkyl det är. Där har vi den. Och så ska vi lägga på lite yoghurt på toppen, så. Och så några stycken gurkor, så där. Jag har inte den här konfolikorven kokat så länge heller, den är bara stekt. Och det är synd att låta det koka och koka, för det blir... Nej. Jättegott. Här känner man verkligen hur den här falukorven, när det är så mycket kötthalt, hur bra det blir. Och att såsen är lagad. Det finns ingen mjöl i, ingenting. Det är perfekt. Här har vi den, varsågoda. Mat i luckan som de säger på restaurangerna. Falukorvstroganoff på mitt sätt. Med champinjoner, yoghurt, mycket lök, lite vitlök, fransk senap. Vad hade jag mer? Lite köttfond. Har man inte köttfond så tar man en buljongtärning. Kan man absolut göra. Lite soja kan man ta och få upp umamin. Då ses vi snart igen. Och så varsågoda. Falukorvstroganoff. Prenumerera. Vi ses snart igen. Hej då. Tack.